Sveriges statsminister Olof Palme skjuts till döds på Sveavägen i Stockholm på kvällen den 28 februari 1986. Lars Jeppsson kallas i media för sista vittnet till mordet på statsminister Olof Palme. Lars berättar här i denna intervju helt öppenhjärtigt om hur han hanterades av polisen under förhören samt vad han sett på och sidan om själva mordplatsen på Sveavägen den 28 februari 1986. TV100 friskriver sig från alla åsikter eller påståenden som sker i våra intervjuer. Vi pratar om den 28 februari 1986. Var kom du ifrån? Jag kom norrifrån på Luntmakargatan och stannade till här på hörnet Tunnelgatan. Och jag var lite osäker på vilka vägar jag skulle ta och stod och velade lite. Och så hörde jag två kraftiga smällar i tät följd och så sen snubben fallade omkull på trottoaren och insåg att nu har ju någon blivit skjuten där. Om vi tittar ner här nere, vad händer där nere? Nu på den tiden fanns det byggbarack som var en dålig del av scenen och så ser bara liksom bitar av när en kille ramlar in i sidfälten nu på marken och jag på grund av spelarna så torkar det ut som man har blivit skjuten och så man var liksom lite sådär spottskärrad. Ser ni vad händer där nere nu då? Så ser jag en kvinna falla ner på mot en kille som ligger ner och var lite, verkar upprörd. Hon var upprörd, den kvinnan du säger? Ja, hon uppenbarligen skrek, hon skrek någonting och så och ja, syn verkar väldigt upprörd över att han hade blivit skjuten då. Om vi tittar på det hållet där nere. Det är ju Tunnelgatan och trapporna upp. Ja. För att precis. För det, den här, för strax efter att skotten har hört och man ser killen falla ihop så hör jag fotsteg på andra sidan baracken och springer åt mitt håll eller mot Luntmakargatan. Alltså han korsar då hela korsningen här och springer mot trapporna. Då var det liksom, fanns det lite byggnadsställningar som dolde trappan från det här där vi står nu. Så att han, för att jag ska se honom i trapporna och så måste jag då gå lite grann åt placera mig så att jag ser trapporna och ser honom så då springer upp för trapporna upp mot toppen då. Hur mycket ser du av ansiktet på den som springer förbi här nere, rakt framför dig just här? Ansiktet såg jag inte alls då. Att när jag väl ser honom kommer han komma fram från baracken och ser liksom bara en stätt bakifrån och ryggtavlan då. Vad jag har läst i alla de här rapporterna så säger du ju att det här var inte Christer Pettersson. Hur kan du vara säker på det? Jag anser att Pettersson är oskyldig därför att jag, eftersom jag har känt till honom från Sollentuna där båda bodde, så skulle jag känna igen här rörelsestilarna Pettersson har och jämföra det med stilen som den här killen här samma kväll hade. Och det stämde inte alls överens. Och du är 100% säker på detta? Ja, jag är 100% säker på att det inte är Pettersson. Att det är ingen, jag kan inte koppla ihop killen här med Pettersson på något vis. Va? När ser du mördaren från den här positionen, Lars? Backarna är i vägen först, här ser jag, hör bara fotsteg. När han kommer fram från barackerna så ser jag liksom bara liksom snett bakifrån ryggtavlan här när han springer korsar Luntmakargatan mot ett tunneltrappen här då. Och där på grund av byggnadsställningen så försvinner ju sikte. Okej, okay, så han går bort dit? Ja. Eller han springer bort? Han springer då, för att jag ska kunna se honom måste jag flytta på mig för att kunna, så jag kan hänga med här. Okej, okay, vi hänger på här, Då ska vi se. Så att jag korsar lite snett här då för att
få ett bättre läge. Så att, ja, cirka ungefär här då. För då ser jag då både trapporna och Sveavägen där nere som, ja, nu skiter vägen som inte fanns då. Men jag ser killarna springa upp för trapporna med ganska bra fart ändå. Vad är det för hastighet han håller, tycker du? Det verkar som att han kunde ta två trappsteg i taget ändå. För att... Du var säker på att det inte var Christer Pettersson? Ja, det är jag väldigt säker på. För att jag liksom, för att när han blev misstänkt och det där så försökte man ändå täcka igenom det här. Liksom, ja eller nej. Liksom. Och jag försökte, gärna då, försökte jämföra Petterssons gångstil, springstil och med den killen jag såg den kvällen. Det stämde inte alls överens med stilen i rörelsestilen då. Men de här frågorna måste ha kommit upp efter att det här har hänt och i de olika polisutredningarna. Vad tänkte du när du såg det här på plats? Då tänkte du inte på Christer Pettersson, du tänkte på vad? Nej, just då försökte jag väl... Nej, jag kunde inte tänka på någon Pettersson eller någon alls överhuvudtaget. Utan bara försökte liksom kolla, se vad som händer. Liksom, försöka memorera liksom, vilket håll springer han och... Ska jag följa efter eller ska jag inte följa efter? Du tvekar lite grann. Ja, för att jag visste att någon har blivit skjuten där nere. Kommer jag för nära eller försöker någonting så finns ju risk att jag också blir skjuten, tänker man ju då. Du var lite rädd för den här vapenmannen. Det får man erkänna att jag var skraj. Vad tänkte du just när du hörde smällen? Först när jag hörde smällar så tittade jag smällar. Vem fan smällar så här mitt i trafiken här då? Men så ser man en kille där ramlar ihop. Då såg jag att någon har blivit skjuten. Och så springer killen förbi dig, rakt framför dig? Ja, eller kan man säga, okej. Det kan man säga, ja, rakt framför mig, byggbräckade vägar, men okej. Okay. Så att ändå står jag ändå liksom att måste ändå avgöra. Jag ser honom springa upp för och ser folk där nere på Sveavägen. Ingen där verkar reagera eller springa hit och ta reda på vad. Ska jag dit och hjälpa till eller ska jag... Men som ingen därifrån Sveavägen verkar ta göra någon ansats på att springa efter... kille som sköts, så här står jag och känner att någon måste följa efter. Då känns det som att då blir det jag. Förhoppningsvis du tar reda på ungefär vilket håll det försvinner. Förstod du att någon hade drabbats allvarligt? Det var din tanke liksom? Ja, men det var ju tänkt att det verkade allvarligt då, så att säga. Om man var död eller bara svårskadad, det kunde jag inte avgöra, men allvarligt... Det såg jag ju då. Så när man tittar ner här på Sveavägen så innebär det egentligen att du såg någonting inträffa. Och du såg att någon åkte i backen. Och du såg också att folk började strömma till. Du har sett det? Ja. Skotten hör jag bara och sen kommer folk in i synsfältet strax efter skotten. Då. Så att jag missar biten av scenen då, säger men... Om det lilla jag ändå ser, så är det klart tydligt ändå att någonting allvarligt har hänt. Någon har blivit skjuten. Den som skjuter springer upp i ett håll. Vad gör du när du står här ungefär? Om någon ska fler ta reda på att killen tar vägen så blir det jag då. Så jag måste koncentrera på vad... honom då. Så när han kommer upp och kräller på trappen här uppe på tunneltrapporna så stannar jag till. Vrider bak huvudet och vinstar upp ögonkast. Ser vad händer här nere. Då blir jag ändå lite nervös att han ska se mig. Så jag flyttar mig lite grann mot så att jag blir lite skyndad av de byggbräckor som fanns då. Några sekunder. Eller kort ögonblick. Sen går jag fram igen för att tills att jag ser trappen och då har först
då ser jag dem liksom försvinna snett åt höger, va. Och då tänker du att du ska börja springa efter då, eller väntar du? Ja, men i det läget så börjar jag springa efter då för trapporna då. För att jag kommer försöka kolla läget där uppe, så att säga. Jag tänker på det när du berättar att den här mördaren, han tittar tillbaka. Vad är det som händer i kroppen? Blir du stel? Ja, stel kommer jag inte ihåg, men ändå blev jag jag blev nervös för att han ska liksom se mig och besluta att han ska skjuta mig också eller något annat liknande allvarligt, va. Så att jag blev liksom jävligt skraj då. Så det är därför jag beslöt mig för att liksom göra mig något ögonblick bakom barackerna för att få lite. Får jag fråga dig, hur ser den här springstilen ut, eller gångstilen, och hur bred är den här killen som springer? För du är säker på att det är en kille? Jag förutsatte att det var en kille, för att han är en ganska stor dyktavla och sprang ganska tungt. Och ja, det brukar vara killar i... En del har ju pratat om att ena armen fladdrade. Någon påstår ju att killen hade armen innanför rocken istället för i själva jackans förlängning. Kan du säga något om det? Nej, jag såg ju egentligen bara hans högra hand, och den var ingen märkvärdigt där, så att säga. Så jag kan inte avgöra vad den tog vägen eller inte tog vägen, för att det var någon, så att vänsterhanden, den kan jag inte svara på. Om vi tittar upp här på Tunnelgatan. Detta är en plats som du var på den 28 februari 1986. Hur känns det att titta tillbaka? Ja, men jag har ju varit här lite då sen dess, och jag har varit lite där. Tycker jag väl att det är en av få tillfällen man har varit med någonting större dramatiskt, så att man har liksom, man nu för att kunna bearbeta känslor och tankar kring det som har hänt, så kommer man hit för liksom att tänka igenom vad kunde ha gjort istället, eller vad kunde ha låtit bli, och ett sätt att, ja, för att hjälpa till att bearbeta själva händelsen då. Du är ganska van vid att stå framför en kamera, för du har jobbat som skådespelare också, har jag hört. Blandning av, ja, lite lätt statist och lättare skådespeleri i reklam och långfilmer, tv-serier. Vi ska göra som så, Lars. Vi ska gå upp för trappan här, så ska vi följa dig i den vägen du har gått. Vi ska kanske fråga oss själva, vilken av sidorna sprang mördaren på, höger eller vänster? Vänster. Han sprang upp på vänster sidan här. För den högra var avstängd på grund av byggreparationer på högra huset här då. Okej, så på vänster sidan här uppe så sprang mördaren. Och vi ska väl försöka ta oss upp, och sen så ska vi följa dig hela vägen tills där du tappar bort mördaren. Ja, som ni ser så han springer upp för vänstertrappan där upp mot, på grund av att högra sidan var byggnadsställningen, de höll på att renovera kåken på högra sidan. Så han sprang ändå rätt hög kvart upp mot mittentrappan, och högst upp så ska han stanna till ett ögonblick för att ungefär så, för att kolla läget här nere i plan, och sen springer han snett åt höger. För när jag själv kom upp för trapporna så möter jag två stycken, en tjej och hennes sällskap. Då började jag fråga dem här, han har sett dem springa förbi liksom. Det är tjej som svarar då som att hon sprang en kille förbi, han sprang ner för David Bagares backen här då. David Bagares gatan då. Och pekar liksom att... Ja, men då så jag tackade henne då och lät hon gå. Då var det fortsätta ner, och jag gick ur för färdigt och ställde mig lite mot så att jag ser hela David Bagare då, så att säga. Det liksom känns som att någon försökte gömma sig bakom min bil. Ja.
De försökte gömma sig bakom en bil. För jag ser en rörelse bakom på vänster sida på trottoarsidan bakom bredvid de bilen. Så att någon försöker gömma sig då. Och då, men jag fortsätter nu lite så att jag har hela körfältet i synfältet. Och så jag ser, jag tittar ner här och försöker avgöra. Nej, jag ser ju ingenting här så att jag börjar gå lite sakta neråt och... Du börjar gå sakta neråt här? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, ja. För att någonstans vill jag nyfiken, titta lite på mobilen och se om jag kunde se någon där. Som var parkerad på vänstersidan. Ja. Och gick på för att kolla in nästa tvärgata. För kolla om det fanns någon... Så är de springa där borta då, så att säga. När jag ändå går den här sträckan här så ser man ju att längre ner har ju Marieriksgatan, där kommer ju polisbilen från höger. Från, okej, där kommer en polisbil alltså. Ja, från söder då, från höger. Och kör upp backen, så att säga. Mm-hmm. Mm-hmm. Så vi, polisbilen och jag möter varandra ganska högt upp i backen här. Så att... De poliserna tittar på mig, jag tittar på dem, men ingen utav oss gör någonting. Och jag trodde de skulle hejda mig och fråga vad jag gör där. Men och jag brydde mig inte heller, utan jag bara liksom, vill ner och kolla läget här längre ner. Och Johannesgatan var ju också då tom på folk, ingen rörelse eller någonting. Så att jag tänkte att okej, jag fortsätter en bit till oss. Jag vill inte riktigt ge upp, utan jag vill liksom... Så jag gick ner till ett tvåhus för att kolla. Där fanns det också den här byggnadsställningar och plast för husfasaden. Höll på någon renovering. Så att jag fick för mig att jag går dit ner och kollar bakom. Ja. Sprang du här mitt ute i gatan? Nej, inte sprang. Jag gick mitt på gatan. Jag tror det var det här gröna huset som syns här som hade på att renovera. Så jag gick ner till den och tittade under det här skylket som fanns. Ja. Av någon anledning så. Men det var ju folktomt här också då. Ungefär här som jag liksom öppnade och kollade under. Det var lite bråte och något skit. Men inga människor. Så jag tänkte okej, nu skiter jag här. Och vände bak och tittade upp mot backen mot Malmskillnadsgatan. Som vi har där uppe. Där ser jag då polisbilen prata med några poliser i polisuniform ute som har kommit hit till forts. Så nu går jag upp till de här poliserna och pratar med dem. Då vänder ju, då är polisbilen själv och börjar köra ner för backen så att vi möter varandra. Ungefär halvvägs. Jag vinkar till med den här polisbilen och frågar liksom att killen som sitter på passagerarsätet att leta efter den här killen som sköt. Ja då, då bekräftar det då. Så jag pekade lite svävade neråt här liksom att när jag sprang åt det här hållet då. Så kom ju två poliser gående och stannade till för oss. Och polisen i bilen beordrar en av killarna att följa med mig ner till Sveavägen då. Och då gjorde vi det. Jag följde med under förväg ner till det för trapporna bort till mordplatsen. Och här skulle... Då var ju kroppen bortförd. Det var stor blodpöl. Vad är klockan då? Inte en susning. Alltså jag hade ingen klocka med mig.
Men polis under polisuniform pratade med en morgonpolis i en polispiketbuss. Han sa att vi väntar lite så ska bli förhörd av någon. Så vi kan vänta lite några minuter och så vart det liksom, fick jag komma till en piket och bli för första förhör av två polis. Men medan jag väntar där på piketen blir förhörd där så är någon... Någon figur som frågade mig var det på arbetet blev skjuten. Ja, jag har ju liksom, jag svarade att jag inte visste. Ja, sen när jag fick vart förhörd i piketen några minuter så fick jag gå hem. Så då hade de tagit liksom personuppgifter, telefonnummer, adress och allt det där så. När fick du ditt första samtal sen från polisen? Det ringde någon som presenterade sig som polis någon gång på natten sen. När jag, tidpunkten kommer jag inte ihåg just nu, men jag var kanske kort ett par timmar kanske. Så jag frågade, han ville bara bekräfta på att jag var den som var på mordplatsen så att säga. Får bekräftelse på att det var liksom rätt namn och telefonnummer och sånt. Och så, då frågade jag ju personen om det var Palme som... blivit skjuten och det bekräftade jag ändå. Vad hade du för tankar och känslor när du får reda på att det är Palme? Just då kändes det att nu var man lite större efteråt skärrad. Liksom, att nu har man varit med någonting jävligt stort. Blev du ledsen? Nej, inte mest skärrad över att jag har varit med någon dramatiskt då. Och när började sen förhören, de stora förhören, Lars? Det var någon månad efteråt som jag fick, jag hade fått samtal att nu ska du, kan du komma till polishuset klockan någonting på måndagen då. Mm. Och så var det första förhöret någon gång mitt på dagen på måndagen efteråt. Hur lång tid var förhöret, första förhöret, hur lång tid tog det? Den piketen var några minuter, men i polishuset på så var det höll på, kan det vara höll på ett par timmar, istidsvis. Och jag kan säga att han var en, det var jävligt tufft för han var ju väldigt aggressiv och, mot mig. Vem var det som var förhörsledare? Nu kommer jag inte ihåg namnet utan till, men det finns något protokoll någonstans. Men, varför var de aggressiva mot dig? Det fick jag inte någon kläm på riktigt varför han var. För att då kom jag dit och var liksom nervös och stressad. Jag var liksom min ung och naiv på den tiden. Så jag ville, var lite nervös. Bara nervös att bli förhörd så kom en dominant, aggressiv. Och jag kände mig väldigt nedsynt och frågasatt. Han liksom verkligen frågasatte nästan, kändes som att han frågasatte allting jag sa och inte sa liksom. Och han frågade vem jag hade träffat på kvällen och var jag haft mina väskor och vad det... Och varför, ja, i och med att jag var så stressad kom jag inte alls ihåg jag hade min väska och så. Då, varför kom ni inte ihåg det för då? Var hade du väskan? Svarar, ja, då liksom krävde att jag skulle komma ihåg vad jag hade i väskan, men då, men i det läget var jag så stressad så att jag liksom, allting försvann i hjärnan. Och ja, jag försökte väl låna i lite stressat läge och försöka lätta upp. Försökte vara lite roligt helt enkelt då, så jag sa att jag, närmaste vapen jag haft, det var ju en kökskniv liksom. Ja, då hade jag på att ta eld och lågor. Vadå kniv? Har du min kniv på stan? För han liksom... Någonstans ville han ha mig till att ha haft vapen med mig överallt. Ja, då kände jag att... Då var vi misslyckat där också. För det... Du tyckte inte att deras förhör var speciellt bra för dig som har sett någonting? Nej, för det... För jag tyckte det var ju... För mig var det ju katastrof. Jag vill liksom, komma dit och hamnat olyckliga omständigheter, hamnat i något dramatiskt. Jag vill ju
komma dit och hjälpa till liksom, försöka svara så gott det går, och hade väl väntat mig liksom hyfsat beteende då. Men så kom en aggressiv, hotfull, och ville få mig till att erkänna. Det känns som att han ville få mig att erkänna liksom, att det var jag som ville skjuta då. Att det var du som ja, ville det, skjuta Palme? Ja, det var den känslan, han sa inte högt ut, det var den känslan jag fick ändå genom hans aggressiva beteende. Så säger han liksom, ville få mig att säga mer än vad jag... Det är helt otroliga uppgifter, ja. Det du berättar nu, Lars. Ja, men alltså, det var min känsla liksom, att, jag, liksom, att den, genom hans beteende så fick jag den känslan. Va? Och det är när jag försökte skämta om en kökskniv liksom, då, och han var liksom äldre låg bara för det. Då kändes det som att det var inte alls roligt, då ville jag inte alls vara där och hjälpa till liksom. Hur känner du det så här några år efter? Det är drygt 30 år efteråt, Lars. Det tog flera år innan jag kunde släppa av så pass. Jag har fått en stans till det. Va? Så att nu har jag gått ändå drygt 30 år och då har man ju fått en hyfsat bra distans. Små detaljer kan ha försvunnit i gärna minnet så att säga, men i grova drag så kommer man ihåg det mesta. Va? Nu tycker jag att det är hyfsat bra distans till allt. Idag mår du bra, Lars? Ja, så gott det går. Ja.